Nu har jag träffat en intressant person här i minglet. Och vem är det? Johan Skog, jobbar för Menigo, färskvaruspecialist i Årsta. Ja, nu har vi börjat. Nu ska du strax få gå iväg och samtala över något ämne som du har valt. Hur känns det så här långt på forumet? Ja, det är fantastiskt roligt. Så mycket åsikter och så mycket kunskap som finns här. Det är jättekul. Det kommer bli mycket diskussioner för att många som drar åt olika håll. Och det är väl det som det här är till för, att man liksom ska samlas till för att få allting framåt. Att man inte drar åt olika håll. Ja, vår ambition är att samla människor med olika erfarenheter. Då kanske det blir utvecklande. Eller förhoppningsvis så hittar man nya infall på sin gamla frågeställning. Men en sak, Johan, du var ju med i riksjuryn för Matverk också. Och vad är ditt intryck från i år? Ja, det har ju utvecklats. Det blir mer genomtänkta saker. Det här med lag tyckte jag var jättebra. Att man liksom, att det kommer en producent och någon som är även förädlaren, så att säga. Så att det, man har ju sett utvecklingen från år 1 nu till år 3. Och det ska bli mycket intressant att se hur det blir till nästa år. Och tyckte det fanns en produkt som stack ut i år? Helst berättar du inte vilken produkt, utan fanns det en produkt som stack ut? Ja, det gjorde det. Mm. Jag har en favorit själv. Du har en egen favorit, och då får vi se ikväll. Du vet ju inte vem som har vunnit, så att vi får se ikväll då om din favorit får gå segrande den här striden. Tack, Johan. Jag hoppas du får ett bra samtal framöver. Tackar.